Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse och nu har vi precis varit på OnePlus lanseringsevent av OnePlus 6 i, här på Fotografiska i Stockholm. Vi är ju inte tillräckligt coola för att komma till London, men snart kanske vi är där. Det spelar ingen roll för att här har vi telefonerna att prova. Och det som är nytt är dess stora skärm, bort med kanten där uppe. Och sen också glasbaksida, och där har man ju varit väldigt stolt över. Och att det ska då hålla väldigt bra, och det ska vara en ännu bättre telefon mottagningsmässigt och sådär. Nytt är också att innan det kommer med Android P så går det att så swipar man upp istället. Det är alltså inte de här knapparna där nere. Och kameran har vi precis provat också här, och den verkar vara riktigt, riktigt, riktigt trevlig. Vi kommer att recensera den här och släppa den videon den 22 maj. Och det är också samma datum som de börjar säljas. Och bland annat så kommer Telia ha en pop-up store här i Stockholm där man kan känna och klämma lite tidigare och beställa den innan andra. Man har också lanserat ett par hörlurar som kommer den i början av juni, som man är också väldigt stolt över. Men man skämtade lite om att skulle de trådlösa lurarna innebära att man tog bort hörlursuttaget, men konstaterat att så var det inte. De hörlurarna är väldigt lika Beats X enligt min kära kollega Marcus Attefors, som just nu står bakom kameran. Men de kanske är trevliga för det. De kostar 69 euro tror jag det var. Och dollar faktiskt. Så det ska bli spännande att prova dem också. Kolla igen den 22 maj för en fullständig recension av OnePlus.